Carl Axel Julius Lindvall föddes 1840 i Hedvig Eleonora församling i Stockholm som ende son till Johan Magnus Lindvall från Skåne och dennes hustru Vendla Planting Berglow från Vilunda gård norr om Stockholm. Axel följde senare i sin fars fotspår och blev militär och vilar nu precis som sina föräldrar här på Nydala kyrkogård tillsammans med sin åtta år yngre hustru Hilma Amalia Eugenia som också kom från Stockholm. Axel bodde med sin hustru och föräldrar i Visby där fadern var officer tills att Axel flyttade med sin familj till Jönköping 1859 där han började sin militära bana. Fotot på Axel är från 1872, då han tjänstgjorde på Jönköpings regemente där han avancerade till kapten. 1878 kom familjen från Jönköping till Nydala säteri, där det skrevs in som hyresgäster. Axel var då kompanichef för Mohärad. Han hade också titeln RSO, vilket betyder att han var riddare av Svärdsorden. Axel och Hilma fick fyra söner, Karl Magnus, Knut Axel, Fritz Johan och den sista och fjärde sonen Nils Arvid, som föddes 1880 då familjen slagit sig ner i Nydala. I kyrkboken står då en notis som visar att moden Hilma Amalia blev kyrktagen månaden efter födseln. En kvinna som nyligen fött barn ansågs för att vara oren och hade ursprungligen inte rätt att gå i kyrkan för en, en viss tid efter förlossningen. Kyrktagningen var då den kyrkliga akt varigenom kvinnan åter sig emot i den kyrkliga gemenskapen. Året efter, 1881, köpte Axel Lindvall Moboda gård i Nydala socken av en revisor från Stockholm. Axel Lindvall var här känd som en framstående och framsynt jordbrukare som på gården bland annat grundade mejeri, bränneri och snickeri förutom att han sysslade med det traditionella jordbruket. Han köpte även halva kvarnen i Ingemansbo, men även om han var patriarkalisk så var han också mycket mån om det som bodde på gården och på torpen och som jobbade för honom. 1916 sålde han gården för 50 000 kronor och flyttade till Jönköping med sin hustru. Hon avled 1929 på Brånneryds säteri i Hakarp utanför Jönköping och Axel som blev 92 år gammal avled i Ljungarum utanför Jönköping 1932. Och sönerna, ja äldste sonen Karl Magnus blev apotekar och dog i Nice, Frankrike 1960. Knut Axel blev major och dog 1962 i Östra Löa, Örebro län. Fritz Johan som blev apotekare dog i Skara 1955 och Nils Arvid som blev ingenjör flyttade till Amerika och dog 1951 i USA.